Alright, då är vi tillbaks. Helt enkelt. Ja, vi har ju pratat lite grann om våra uppkommande turneringar som vi har tänkt oss och vår förra turnering, Vällingby Invitational. Alla de matcherna ligger uppe på YouTube, får vi säga, på youtube.com/radio2racks. Så det är bara att gå in och kolla ifall ni har missat. Tycker jag att nu ska göra, absolut ni ska göra. Och det finns ju en highlight reel där också ifall ni bara vill teasa er själva först eller kolla ifall det verkligen var någonting att se på. För att, ja, jag tycker verkligen att ni ska kolla in åtminstone finalmatchen. Det var några av de sjukaste kartorna så att. Ja, det händer mycket roligt. Det är det som är lite kul när det är lite, när det inte är det här standardspelet. Det finns ju inget standardspel i Heart of the Swarm just nu heller, så att det är väldigt kul att titta på matcher överlag, tycker jag. Ja, men just när det är, alltså när det är, vad ska man kalla det, mid-låg level, alltså det blir liksom en helt annorlunda tankegång och det blir mycket roligare att se på ett sätt. När det är så fria människor med fritt tänkande som spelar. Verkligen. Jag såg en, vad heter det? Jo, KDS-match. Det var med Flying och en annan Terran. Och det var kul med de här på Precinct, med de här stenarna som blockerar av till den tredje expansionen. För då backade han ut med sina Marines och lockade ut alla Zerglings och Banelings och Roaches ur hans bas. Snipade stenarna, plockade upp sina enheter och droppade hans tredje, så han var tvungen att springa runt hela grejen eller förstöra stenarna för att ta sig in. Ninja move heter Ja, riktig ninja. Första gången jag sett en turnering i alla fall, det var jättekul att se. Coolt. Ja, det var Jättebra. Men ska vi gå vidare? Vi kan prata om våra Let's Play som jag började med. Ja, exakt. Eller, ja, vi har ju börjat med en Let's Play. Eller så sagt, du har gjort en Let's Play. Jag gjorde en Let's Play. Ah, vad spelar du då? Bioshock Infinite, det senaste Bioshock. All right. Ganska kul. Spana in videon. Videosarna ligger på YouTube. YouTube.com/radio2rex. Det var lite intressant. Jag har aldrig varit ett jättestort fan av Bioshock. Jag spelade igenom ettan och tvåan. Ja, men de var väl ändå, eller framförallt tvåan var väl rätt hypade om jag inte minns helt fel. Ja, jag tycker tvärtom. Jag tycker ettan funkar bra, sen tvåan var med som mer av samma, fast konstigt. Alltså, Ja. det hade inte behövts en tvåa, tyckte jag riktigt. Nej, okej. Jag minns inte ens storyn i tvåan. Ettan minns jag ganska bra, men tvåan var mest konstig. Ifall inte ens en tvåa hade behövts, vad tycker du om Bioshock Infinite då? Det är ju samma sak fast i luften. All right. Så det är ju ganska. Storyn är bra. Ja, okej. Faktiskt. Den är väldigt Hade jag inte förväntat pretentiös, mig men faktiskt. Ja. fast det var liksom det som var grejen med storyn i ettan också. Bioshock 1 hade en ganska bra twist. Okej, Och jag har inte spelat. nej, jag tänker inte spoila någonting, men det hade en bra twist och jag tycker att det var. Men det drev faktiskt framåt. Det var lite konstigt, men det drev på. Här, Bioshock Infinite handlar mest om rasister som bor i luften. Okej, låter lite grann som Iron Sky. Om jag sett Jo, men filmen. det är väldigt mycket Iron Sky faktiskt. För att Okej. det handlar om folk efter inbördeskriget. Där John Wilkes Booth är deras största hjälte och de hatar Lincoln för att han förstörde lite grann för slaveriet. Och så Okej. flyttar de till luften istället, där de fritt kunde ha slavar. Självklart, luften är fri som man säger när man är tre. Luften är fri, då gäller inga lagar helt enkelt. Exakt. Jättebra analys på det, Emil. Tack. Jo, men de bor där i alla fall i den här luftstaden och man kommer dit på ett väldigt konstigt sätt och sen händer en massa saker och det är ganska roligt. Jag fick höra att det var typ 20 timmars speltid, men jag tror jag gjorde av klart det på 5 eller 6. Oj, Min vilken Let's Play. var det på normal eller hard eller hardest eller Jag körde bara possible? normal. Jag orkar inte fastna in och sådär. Men jag tänker väl att 20 timmar borde ju ändå reflektera vad normal är, Ja, man tycker det. Jag gjorde inte så mycket sidequesting. För att alltså, hela spelet i sig är ett sidequest. Det jag hatar med det här spelet är att fort du kommer till en dörr. Alltså en bana kan vara så här: okej, jag ska gå 10 meter fram och så in genom dörren. Så kommer man till dörren och är såhär: åh, för att ta dig in genom dörren behöver en nyckel. Och sen såhär, först ska man hitta nyckeln. Då Ja. måste man såhär
gräva upp någon grav för att få tag i hand som håller i nyckeln. Och då återupplivas den här döda personen som ligger där och springer iväg och blir ett spöke och blir tre minibossar på olika ställen som man måste skjuta ihjäl. Men är inte det väldigt klassik ändå, klassik upplägg på ett spel? Jag tänker typ alla Zelda spelar ju så där nästan. Ja, jag hatar det. Jag tänker okay, så här, Doom. Zelda. Okay. Nej, jag gillar Zelda, men alltså, jag hatar, alltså Doom 1 så här, spring och hämta röda nyckelkortet för att ta det vidare. Alltså det är som man... Det är så ofräscht gameplay. Jag vill hellre bara säga, kan inte jag bara skaffa en skill så jag kan hoppa över dörren och skippa det här. Nej. Det är sån här jävla oöppet gameplay på det sättet. Vilket är konstigt för att miljön är så öppen. Det finns skylines, man flyger runt över hustaken där uppe i luften och... Ja, för att vara en stad i luften så måste jag säga att det låter jävligt öppet. Det är jätteöppet, men det är väldigt stängt. Man får inte gå åt fel håll liksom. Det är jättebökigt. Nej, men värt en genomspelning tycker jag. Så att det är bra story, men alltså hur den utvecklar, eller gameplayet kring storyn är inte 100 liksom. Nej, gameplayet är nästan dåligt skulle jag säga. Jag förstår inte att det fått så mycket. Det finns typ bara några få skills som du riktigt använder. Och man använder typ samma två spells hela spelet igenom, man använder två samma vapen. Och så uppgraderar man dem så de gör mer skada. Och det händer inte så mycket med vapnet, det gör bara mer skada. Så det ser likadant ut från första vapnet till sista bossen ungefär. Och det är lite tråkigt. Ja, det låter ganska tråkigt måste jag säga. Så jag tröttna. Det finns tror jag, del 4 med Let's Play där jag bara så här ballar ur och bara springer förbi all strider och bara så här skippar dem, för det ger ingenting heller. Mm. Det är väldigt mycket så här, man går in i ett hus, eller först röjer man upp på gatan för att ta sig in i ett hus, och så går man ut igen i en hus, och efter en diskussion då är det som alla finer typ tillbaka, och så är det bara samma strid igen fast åt andra hållet, och det är helt onödigt. Ja, jag tycker nog sånt där som, alltså, för det där är helt, liksom, helt ologiskt så här. It makes no sense liksom. Ja, det kommer reinforcements på något sätt. Alltså det är ju inte så här ostorymässigt, men det är ändå väldigt onödigt. Det tillför ingenting till gameplayet eller till spelet liksom, att behöva göra samma strid igen åt andra hållet. Tror du att du hade, alltså jag tänker, var normal för lätt liksom? Nej, jag dog några gånger faktiskt. Men problemet är ju också här är att när man dör i ett Bioshock-spel så händer ingenting. Du tappar lite pengar och sen spånar du igen och du får tillbaks liv och ammo, och fienden får tillbaka lite liv. Men är det så i alla spel? Alla Bioshock-spel menar jag? Ja. Okay. Det märkte jag aldrig ettan, för ettan dog jag faktiskt innan jag spelade det första gången. Jag så här, läste någon kritik om det sen, men det här har jag dött någon gång. Och man spånar bara tillbaks och fortsätter. Okay. Och det finns en del bossar som hoppar på en med så här area of effect-skada som är jättesvåra att undvika. Så att man bara instadör några gånger. Mm. Det är svårt att göra någonting åt det. Det är som att man kunde förbättra lite grann på gameplayen. Ja, man instadör och det gör ingenting. Så ofta så tröttar man bara, så man står bara och skjuter på de här bossarna och så dör man och så fortsätter man skjuta på. Man får någon spån alldeles bredvid och de har inte fått tillbaka något liv. Så det är bara, varför ska jag behöva ens flytta på mig? Ganska omotiverande. Ja, visst. Något annat som Bioshock-spelarna är ganska kända för, det är ju grafiken. Mm, snyggt är det. Det är snyggt. Jag tittar lite grann, som sagt jag har haft mycket att göra, men jag tittade på en del när du spelade och jag har tittat på någon YouTube-film också lite grann. Och det ser ju jävligt snyggt ut, måste jag säga. Ja, det är jävligt skön grafik liksom. Ja, men det är härligt, det är det. Jag har länge varit en motståndare mot den här jättebruna grafiken som har varit på sistone. Bruna grafiken? Ja, alltså det spelar ju varit så bruna, eller mer under 90-talet. Det blir ljusare nu, men du vet alla så här God of War, de här, det är brunt och det är mörkt och det är skitigt och det är helvetet om och om igen. Svart och mörkt och ondskefullt och det, ja, så har det varit kanske 15 år nu. Så att alla spel som har en ljussättning gör ju mig så här jätteglada. Just det. Ett spel som blev ljusare, så jag kommer att tänka på det nu. Har du spelat Left 4 Dead och Left 4 Dead 2? Ja, spelade jag ett av två har jag gjort. Left 4 Dead 2, jag blev så sjukt besviken när det kom för att det såg så jävla töntigt ut jämfört med ettan. För ettan var ganska rått och ganska läskigt egentligen när man spelade. Sen så blev man ju lite immun mot alla zombies som kom med till den. Men i början var det rätt läskigt. Och sen spelade jag igenom Left 4 Dead 2-betan och jag tyckte det här är ju, det var liksom Zombieland-känsla. Och det var inte alls den jag ville ha när jag spelade ett zombiespel. Mm. Jag kommer bara tänka på det, för det är också mycket ljusare och gladare och så. Men där tycker jag inte det funkar riktigt. Mm, ja, alltså, i mer skräckorienterat spel så får det gärna vara för mörkt och gory. Ett sidospår, men Bioshock i alla fall. Precis. Ja, Bioshock är typ en 8 av 10 skulle jag säga. Jag tycker att det är spelvärt. Mycket förstår den också. Det är inte så här Jesus kommer tillbaka och Gud
så bra inte storyn. Men den är okej, vad står det? Det är inte någon Jesus i storyn, tror jag. Ja, nej, nej. Storyn är inte så bra så att man liksom behöver få en ny tro. Men för att vara ett spel så är den på rätt väg. Verkligen. Nice. Tycker jag. Jag är lite av en story fåne. Men det är jag med. Det ingår ju i spelet. Det ingår ju mycket i upplevelsen, tycker jag, när man spelar spel. Jag började spela så himla mycket singleplayer-spel på sistone faktiskt. Och bara spela igenom story och känsla i spelet. Mm. Det finns ju en story point i spelet som förstör resten av storyn. Det glömde jag först nu. Men det finns liksom en plot device i grejen som gör att verkligheten kan förändras och bytas ut mot en annan verklighet. Så att när helst i spelet, när the writers får för sig, då kan de bara så här byta verklighet. Och ingenting man har gjort kan spela någon roll. Och det tar bort lite av min motivation att göra någonting. För att då är så här, kan vi inte bara hitta verkligheten där allting är gjort redan, och så får vi åka hem och ta en fika. För att det här är jättetråkigt. Fika, ja. Mm. Det låter ju som att liksom, då känns det helt plötsligt att alla val man gör i spelet blir meningslösa. Liksom. Mm, det är lite det som är problemet. Då blir man inte det här nyfiken längre liksom, så här, eller börja tänka om jag hade gjort så, vad ska hade hänt och... Nej, precis. Det finns inga val i spelet heller som ändrar någonting senare i spelet eller slutet. Det finns en linjär väg att gå genom spelet. Annars har ju det blivit sjukt populärt nya spel, just det här med alternativa slut och så vidare. Ja, det görs ju ganska dåligt ändå. Ja, jag håller med dig. Jag tycker det görs ganska dåligt, men det har blivit populärt ändå, även ifall det kanske är först i slutet som du får välja slut. Men det är ändå ganska ofta, tycker jag, att det har hänt. Ja, absolut. Men ja, det har ju varit krav nästan på spel. Bioshock var ju tidigt med det också faktiskt. Första Bioshock. Då fick man ju välja om man skulle vara ond eller god. Just det. Det är oftast det som är problemet. Du kan vara jättearg eller så kan du vara jättesnäll. Ja, precis. Här, alltså, sluten är ju ganska A eller B, svart eller vit. Det är ganska tråkigt också. Och sen har vi typ Mass Effect... varianten i trean där spelen, alla spel slutade var gråa och ingen var nöjd med det heller. Mm. Så det... Och det är därför man spelar spel med penna och papper och tärning. Men i alla fall. Vad händer nästa gång du spelar Let's Play då? Nästa gång tror jag att jag siktar på Aliens Colonial Marines. Bara för att det har fått så mycket dålig rep för att trailern ser jättebra ut. Men när spelet kom så ser det ut som att det här spelet är 5 år äldre än trailern. Och jag tittar på trailern precis, man kan ju för 17 vara en SCV typ. Och då vill jag ju spela det. jag har faktiskt inte kollat trailern så mycket, jag kollade den någon gång. Ja, den såg väldigt, tänk Hollywood filmtrailer med, alltså typ Die Hard-filmerna liksom. Typ. Mm. Mycket action, lite skitprat. Men om någon har något önskemål på spel de vill se, så bara skicka in det. Kommentera den här videon sen på YouTube eller på vår Facebook-sida, facebook.com/RadioTorax. Så kommer vi säkert upp det, och är det bra så kommer vi köra på det. Ni kan ju också twittra oss direkt på jag är Pappa Pandroni på Twitter och Björn är Bearwolves. Jajamän, lägg till oss på Twitter och följ oss för guds skull. Så kör vi på det. Men... Så får ni också snabbare reda på vad som händer med nästa turnering. Ja, absolut. Spännande, och jag är så pepp på den nya turneringen. Ja, det ska bli kul. Men ja, that's about that. Men vi syns väl igen om en vecka om inte annat. Vi kanske inte hinner, för jag ska ner på DreamHack Open. Vi syns där, kom fram och high-fiva mig om ni känner igen mig. Någon som har sett våran turnering eller fan av Radio Thorax. Varför inte? Varför inte? Varför inte? Jag är snäll och trevlig och har säkert en öl i näven. Extra trevlig med andra ord. Extra trevlig, det är på alla DreamHack. Det är ju sån härlig social gathering. Men vi ska ta en runda av här nu helt enkelt. Ja. Så att vi säger tack för oss. Jag är som vanligt Björn B.O.F. Karlsson. Och jag är Premil Pappa Pandoring Sörjestam. Och nu tittar på Radio Thorax.